Ja, Elsa, du har skrivit en bok. Ja, här Berätta om den. Vad innehåller den? Den innehåller dels kan man säga en forskningsöversikt om nätmobbning. Men sen så är det en hel del filosofiska resonemang omkring näthat. Men sen som titeln antyder då, så handlar det också om nätkärlek, som jag tycker är ett viktigt begrepp. Inte bara för att det är trevligt och så, utan för att det är en viktig komponent för många. Och kanske det som gör att vissa orkar. Att för många så kan det vara en kul grej bara att få lite gillningar. Men för en del så är det livsviktigt att få den här nätkärleken. Nätkärleken är underskattad, eller? Absolut, och vi pratar för lite om den. Att det är som att en del blir så här, vad betyder det? Det är ganska tydligt vad det betyder förstås, men att de inte har tänkt i de termerna. Så att det... Men det känns som att många tycker att det är fult att jaga gillningar och kommentarer och likes och sånt. Men Ja. känner du att du liksom vill gå emot det och säga att amen, finns något bra i det, Ja, eller? men absolut, jag vill upprätta det. Därför att jag förstår inte varför just det bekräftelsebehovet skulle vara fulare än andra behov. Vi har behov av att äta och sova och så vidare. Men i den här behovspyramiden så finns självklart bekräftelse också. Att vi människor måste spegla oss i andra för att överhuvudtaget finnas. Och jag vet inte riktigt varför det finns sånt moraliserande kring det. Hur gör man om man vill läsa boken? Då kan man, antingen så kan man faktiskt provläsa den. Det finns någonting som heter provläsa, som om man googlar på mitt namn och provläsa nätmobbning så hittar man nog det. Men annars kan man gå in på Gothia Fortbildning som är förlaget, så kan man köpa boken. Och det finns väl en länk på din blogg också kanske, eller Det din gör det, sajt? det gör det. Och jag är väldigt lättgooglad dessutom med mitt märkliga Precis. namn som är så här, ifall någon har Precis. missat det. Det är bra.